Ingen gick mid. Nej. Det var två stycken som drog jag mid det första vi gjorde. En som är vid bananen. Han har av vid bananen. Då går vi inte bananen. Men Kalle, du kan inte börja springa. Nej. Because... Ja! Because pro! Nej, jävlar. Oh, fy fan, han tog mig med pistolen. Höger, Kalle. Spring höger. Han är av. Ja, då går vi av. Ja. Låt dem inte skjuta mig. Eller knyva mig. Försiktig nu. Håll in shift, Kalle. Vem är det? Ahep. Åh, ja. Alltså, han kom... Hoppa bara. Det är den! Så är det. That no scope, Kalle. Jag vet! Jag är typ såhär helt tyst. Jag bara, har ingen aning om vad jag nyss gjorde.